Hallå, hallå, det är Jinx. Vi är tillbaka med ett nytt spel. Starbound. Starbound. Ett spel som jag... Eller vänta lite. Lyssna på musiken. Slappna av. Sträck ut ditt pekfinger. Ditt långfinger. Ringfinger. Lillfinger. Känn hur energin försvinner. Nej, skämt åsido. Musiken är grym i det här spelet. Jag älskar den. Starbound. Det är ett spel jag har följt ganska länge nu. Över ett år tror jag det faktiskt. Jag har följt varenda bloggpost. Läst varenda millimeter av... webbsidor som finns. Det är ett spel som Terraria. Enda skillnaden är att allt är automatiskt genererat. Världar, djur, monster, mat, allt. Så det ska bli kul att sätta tänderna i. Det är fortfarande en beta. Utvecklarna har sagt att de kommer med uppdateringar varje dag i stort sett, ibland flera gånger varje dag, och att man ska tänka på att världar och karaktär kan tas bort. Men vi sätter väl igång. Jag har spelat det i en kvart kanske som mest. Jag har testat två gubbar, Eldmalt och Fleshdancer. Men vi tar och skapar en ny. Så vi har lite olika raser. Vi har människor och vi har kön. Manliga, kvinnliga. Så där har vi en människa. Vi har en avian. Man, kvinna. Vi har en apex. Som är någon slags apa av något slag, ser det ut som. Apa, människa, alien. Någonting är det. Man, kvinna. Vi har en Floren, som verkar vara någon blomsterkvinna kanske. Man, kvinna. Olika färger på blomsterkvistarna. Sen har vi en... vad står det? Hylotls. Hytols. Definitivt en alien. Man, kvinna. Och så har vi en android eller en robot som heter Glitch, heter den rasen. Och då har vi man, kvinna, stickkontakt, hane, stickkontakt, hona. Stickkontakterna stoppar man ju, skitsamma, ni förstår. Tänk om det skulle vara en människa. Människorna, eller de här raserna, kan man ändra om hur man vill. Ni ser håret här till exempel, skin color, hairstyle. Så vi ska bara ta en, att generera en. Vi har, eller jag gillar ju trixa med nummer och sådana grejer. Så vi trycker 7 gånger på den. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det där ser ju lite ut som Leia i Futurama. Bara att hon har 2 ögon. Och sen ska vi ta ett namn. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Polman. Och så vi kör en man. Okej. Okay. Och sen kör vi. Då ska vi se om vi kommer in i spelet här. Det gör vi. There's no place like home. Earth has been ripped apart. You have been in search of a new home for some time. Finally, your ship has run out of fuel in orbit of an unknown planet. Before setting out in search of fuel, search your ship's storage for a matter manipulator. Press E to interact with objects. Okej, då har vi ett nytt uppdrag vi ska göra. Vi har...
Den här som ni ser här, den ska vi leta upp. Det är en matter manipulator. Och för detta uppdraget så får vi 10 stycken mynt, eller 10 stycken pixels heter det i spelet. Och det här var valutan heter, 10 pixels. Så vi accepterar den. Så här är vår karaktär. Vi går med WASD, hoppar med mellanslag. Så den här ska vi då interagera med. Så då trycker vi E, ser vad som händer. Då öppnar vi upp den här chiplockern. Och i den här chiplockern så har vi lite inventories. Så där har vi vår matter manipulator. Så vi drar upp den hit upp till vår hotbar. Och det är ungefär likadan hotbar som vi har i Minecraft, fast den är ju här nere då. Så 1 till 0, så det är 10 slots plus de här i mitten som vi kommer till. Vår matter manipulator har vi fått dit. Vi tar vår ficklampa, sätter på 2:an. Vi har lite facklor som vi sätter på 0:an. Banana seed, genetically enhanced bananas could make anyone but an apex sick. Okej. Okay. Så vi är ju ingen apex. Så vi kan ju bli sjuka av dem. Vi har en wheat, så vi kan göra lite vete. Och så har vi ett svärd. Så den kan vi lägga på 3:an. Där. Nej, vi kan ta bananslotten med. Mission complete. Well done, the matter manipulator allows you to manipulate almost anything in the game world. Accept reward. Så får jag mina 10 mynt. New quest. It's time to search the planet for fuel to survive. Down there you'll need tools. To produce tools you'll need to make yourself a crafting table. Use your ship's teleportation platform to beam down. Okej. Okay. Så då har vi den här. Vi tar 3:an. Så får vi svärdet. Men vi kan även lägga det på på de här i mitten. Och det innebär att det här är vänster musknapp och det här är höger musknapp. Och det, om man har vapen längre fram i spelet, så kan du ha en hammare till exempel på höger musknapp och ett svärd på vänster. Eller en sköld eller någonting. Så vi sätter den på left mouse button. Så då har vi den där. Vad har vi mer i här inne? Jag ska se. Åh, jag har en nys på gång. Tech. Det är säkert jättebra. 3D-printer. Ah, coolt. Vad har du med? Cancel. Har vi här inne? Fuel. Aha, så det är... Vi behöver ju fuel som vi kan ta oss runt i solsystemet då sen. Så här har vi vår planet. Kan man välja vad man vill åka till sen kanske? Coolt. Fast nu har vi ju ingen fuel. Så vi sticker ner till planeten. Och gör vi här. Och då integrerar vi med att trycka på E. Jupp. Ja. Den här musiken. Älskar den. Herregud. Då ska vi se. Vad har vi här nu då? Här på person. Vi har vårt liv och vi har vår hunger, tror jag det. Vad som även finns i spelet är att man kan dö av kyla. Att man fryser ihjäl. Och då gäller det att man värmer sig vid en lägre eld eller vid sina torch till exempel.
Så det får vi ha uppmärksamhet på. Vi gör så här att vi går igenom de här lite. Här har vi vår karaktär. Vi har vår arm på oss. Kan skydda 2. Det är en sweatshirt som luktar. Vi har byxor på oss. De här vet jag inte var de är. Kan det vara kanske att man kan ha flera olika sorters byxor och grejer på sig? Möjligt. Vad är detta? Back. Appearance. Armor. Vi har stats på den där. Och inventory här. Och det. Ah, det är den här. I den här så har vi vår inventory. I den här så sparar den crafting-grejer som stenar och sånt skulle jag tro. Det var någonting. Vi backar undan lite. Eller jag kan göra den när den är uppe också. Jo, men det är för att den ska bli så kladdigt och kluttrigt här i. Så de kan bli Minecraft ibland. Ha, vad har vi med här uppe? Basic crafting. Det är crafting. Ha. Coolt. Den. Vad är det för något? Ah, man kan se vad det är för olika saker. Oj. Rough, unrefined stone. Starbound Codex. Är det Codex då? Kan man dubbelkliva dem? Nej. Read selected. Earth and Beast with bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla bla. Bla bla bla. Human introduction. Bla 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 bla. Hit och bla bla bla. Bla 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 bla. Jaja. Control yourself. Här. As you navigate the galaxy in your quest for self-discovery, it's important to know how to control yourself and the things around you. As such, we have prepared a quick reference guide that may help you on your way. Core controls. They will allow you to hop, skip, jump and destroy your way to enlightenment. Movement. West. Det är WASD, det är de här. Jump. Space. Interact. E. Eller, mitten av musknappen. Select objects in the foreground. Left mouse button. Select objects in the background. Right mouse button. Attack with weapon equipped. Left right mouse button. Select a single block. Shift hold. Hotkeys. Hotkeys. Everybody likes shortcuts and we're sure you're no exception. Here you can learn how to quickly access a number of liberating features. Crafting menu C. Har vi den? Det var den vi uppe och tittade på innan. Quest journal. Shop class. It's time to search the planet. Just det. Det här är ju våra quest vi håller på med. Här completed är de vi har klarat av. Så det är den vi hittade vår Meta Manipulator och failed. Vi har ingen. Vad har vi med? Investigation course cursor. Ah, det är den. Det var ju den där. Hide HUD F1. Ah, coolt. Option quit escape. Throw item på Q. Toggle held item X. Swap left Z. Här ser ni här nere. Du börjar bli lite hungrig. Bla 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 bla. Ha. Ska vi försöka hitta lite trä. Som ni ser där uppe har vi ett djur med massor med ögon. Och jag vill inte träffa på dem. Så du ska
Vi ser vad detta är för något. Det är en grass tree with bluebell. Så vi hackar ner den. Så ser ni att den kommer börja skaka. Kom inte hit, din åsnehäst. Sådär. Av detta så behöver vi få lite trä, tror jag. Nähä. Shit. Så. Det här är en till. Så. Har jag inget trä? A set of plant fibers. Frågan är om vi... Oj. Om vi kan döda honom istället. Ooh. Ja, kom igen då, kom igen. Dö, dö. Dö. Nej då. Det gick inte så bra det där. Det här var en livsfarlig planet. Dö, dö, båda två. Det finns ju inga trä någonstans. Vad är frågan? Om vi har några träd åt andra hållet. Vi måste ju skapa en crafting table och då behöver vi ju trä. Body slam. Sådär. Jag gillar inte dem. Bort. Bort, bort, bort. Bara massor av sådana här blomsterträd och grejer. Oh, kolla där. Här har vi trä, här har vi trä. Kan man bygga sig något där nere kanske? Ge mig mitt trä nu. Sådär, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Innan den andra ser mig där. Nej. Jag dog. Ja, vi kör igen. Vi ska ha den där crafting tablen. Sen får vi se. Vi ska ha crafting tablen. Frågan är om jag förlorar mina saker nu. Nej, det verkar jag inte göra. Sådär. Då sticker vi hitåt igen, för där borta var ju häftiga grejer. Men jag hör det äckliga djuret. Två stycken. Så. Sådär. Där du. Pengar, pengar, pengar. Så då ska vi se. Då var vi ju här. Nu hugger vi ner detta här. Nu ska vi ha lite trä. Så bygger vi upp. Jag undrar om inte man kan bygga sig in där ner. Eller något sånt där. Vi tar trädet här. Så ska vi se om vi kan göra det där nere. Ramla nu då. Kom igen då. Ett, två, där. 15 trä fick vi. Oh.
häftigt. Vad ska vi se? Då ska vi se. Eller kan man hoppa in här? Om vi plattar teet här lite, så kan vi sätta och se om vi kan bygga vår crafting table här. Kom igen, 1, 2, 3, 4. Och så tar vi dem. Nu ska vi se. För att få en crafting table så behöver vi 35 träplankor. Och för varje träplanka så får vi 3 stycken för varje lock. Så då ska vi ha, tar vi 12 stycken, det har vi ju, så får vi faktiskt, så vi kan skapa en crafting table, för den kräver ju 35 och vi har 36. Då kör vi en sådan. Well done. Using the crafting table will give you the access to a wide range of new recipes. Reward 10 pixels. Food fight. By now you're likely beginning to feel hungry. Food can be found in a variety of places, but in a pinch, hunting is your best option. Obtain some alien meat by killing a monster with a bow and cook it in a campfire to produce cooked alien meat. Perfekt. Då tycker jag att vi gör så att vi sätter ner den där. Så fortsätter vi i nästa avsnitt med att fixa lite mat. Kommentera gärna. Gilla filmen. Kommentera om ni tycker det var bra. Om vi ska fortsätta med det. Jag gillar spelet som var den. Fast jag har ju längtat efter det i många månader. Prenumerera du inte? Prenumerera. Jag spelar allt möjligt. Och ha skoj. Så tills nästa gång. Tack och hej. Leverpastej. Hej!